Och Gais på sin sida har ju också såklart tagit sig hit efter att ha vunnit i gruppen. Det gjorde man mot Öster med 3-0 i den andra omgången på bortaplan. Gais som ja, under i stort sett de senaste säsongerna alltid har tippats vara med uppe i toppen av Superettan och har ju satsat för att ta sig tillbaka till Allsvenskan, men ja, det har saknats någonting. Ja, men... ja, då så, då kan Afane slutligen skicka in den här frisparken mot den bortre ytan. Mitch kommer snett och det är mål! Denny Avdic nickar in 1-0. Snacka om drömstart för AIK. Och Kaldurs för Gais och nye målvakten Damir Mitch som kommer helt snett i den situationen. Skönt för Avdic naturligtvis, som ju var en av dem som hade en tuffare säsong förra året. Perfekt timing här får vi säga. Afane snor några meter på den här frisparken. Det gör han faktiskt. Flyttar på frambollen rejält när domare Alakim inte ser. Vänder ryggen emot. Högklassig frispark. Nicken i mål Avdic. Mycket fin även den. Mitchum. Ja, inte kommer att vara nöjd med det ingripandet. Fan med hörnan. Ja, det är mål! Ny fast situation. Ger 2-0 för AIK. Nu är det Nils-Erik Johansson, kaptenen, som är först på den bollen in i straffområdet. Ja, återigen en fin hörna, fin fast situation. Fan är som... hitta precis den ytan man har tömt för att Nisse Johansson ska komma dit och nicka dit den. Nu är det dock vinkat och inget mål. Alakim var ute och pratade med den assisterande domaren. Okej. Okay. Varför det inte blir något mål? Jag tyckte han visade att den var över linjen, men det känns väldigt konstigt. Det kan det ju inte ha varit när den var inåtskruvad. Men inte precis något 2-0 mål. Här ser vi hörnan på nytt. Vad fan är hörna? Jag menar att det är offside på AIK-spelaren framför Mitch. Det är tufft att säga att han stör, så ja, det är en tolkningsfråga såklart, men ja. Det är inte så att han skymmer Mitch eller hindrar honom från att gå till vänster. En offside är beslutet. Ja, tål att diskuteras. Ja, ja, precis. Och Ensa blir nerriven, men det spelar mindre roll eftersom matchen är över. AIK besegrar Gais med 1-0 efter det tidiga ledningsmålet från Denny Avdic, och blir det inga fler mål.